Emilios telefon ringde jättehögt i kyrkan och man fick inte, man var tvungen att vara tyst där, så det lät jättehögt. Och pappa skyndade sig och tog av ryggsäcken och stängde av Emilios telefon. Ja, den var ganska bra. Me acaba de cagar una paloma. Esa que está ahí. Någonstans. ¿Y qué ha pasado el día? De concert. Estamos de fiesta, ¿no? Y comimos rico. Vi ha ätit. Ay, sí, comimos carne muy rica. Oh. Ribs. Y el mundo está. Miren, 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 miren la renta. La lluvia. ¿Qué pasa, mi amor? Visita Hanu. Skat kommer. Och jag är rädd för jag vill tillbaka till hotellet. No pasa nada. Jo, det kommer hända jättemycket. Estamos de fiesta. Emilio sitter och kollar på telefonen. Jag ska...
Men i alla fall, jag är jätterädd och jag vill... Pappa, och nu börjar det blåsa. Och... Den där fågeln kommer dö, ska ni se. Men ja. Hej då! Es la cerca. Es la cerca.